2262B eh, eller 5122 i matte 2B i hmm. B är lite svårare än alla andra, B och C faktiskt. Därför att ni, ni har två ruten ur. Det betyder att ni har två steg att gå igenom. Men det bästa är att om ni kan göra direkt en av dem, bli av en av dem direkt. Så om jag tar ruten ur, minus rutan ur till T till båda, så har jag bara den här nu på vänsterled. Lika med en minus ruten ur T. Så att när jag kvadrerar dem, så har jag bara ruten ur T som jag ska ta hand om. Jag ska tänka. Lika med. 1-2 ruten ur t minus t, är plus t. Alltså kvadraten av ruten ur t. Så att den här och den där tar varandra. Så har vi bara eh, minus 1 där, minus 1 där. Så har vi 8, är lika med negativ 2 ruten ur t. Om jag där kvadraten av båda så har jag 4t och 64. Dividerar med 4, dividerar med 4 så har jag t är lika med 16. Vi har bara en, en rot så ska vi testa. Om det funkar så har vi roten ur 16 plus 9 minus ruten ur 16 är lika med 1. Det var det, vår ursprungliga ekvation. Eh, 25 minus 4, nej 25, roten ur 25 är 5 minus 4 är lika med 1. Bra. Då är det vår eh, ruta.